någonting jag stör mig på. Nu ska vi säga något som du tycker är roligt. Nej då. Jag kan lova, jag kommer inte skratta. Det tar sån jävla tid för dig när du ser sånt. Gick det bra det? Mm. Skitsnyggt inlagd bara. Kanon. Det där var skönt. Vad får du tag i nyckeln för?